passerar oerhört med Jamal och jag förstår inte, domaren försöker bryta. Han gör allt han kan, men han inser att nu blir Toko galen och domaren flyr fältet. Toko försöker knocka Jamal med en underkant där och blir helt tokig. Han vänder sig om, han för bollen in mot sin egen målhalva, men vad gör han då där? Där gör han ett självmål som utan all like. Vad håller den gode Toko på med? Detta går ju inte an. Publiken är djupt besviken.